Jag ska förenkla det här och då använder jag den här räkneregeln som säger det har en någon bas. Nu råkar de här vara likadana. Men a upphöjt till x delat med a upphöjt till y så kan jag skriva det här som a upphöjt till x minus y. Så i det här fallet så har jag a upphöjt till 9 minus 5 som blir a upphöjt till 4.